han kämpade sig uppåt. Han försökte finna sin väg som litteratör. Mitt namn är Allt. Jag har inte hört det namnet förut. Vem är hans far? Min far är död. Han är död. Gott. Vad kan jag göra här? Han försökte krossa etablissemanget. Men han skulle möta motstånd. Häradshövdingen har väl inte väntat? Så, vi vet allting. Klockas upplysningen. Jag tackar er för att ni har kommit på. Vi måste erkänna att detta möter av största vikt för mig. Det gäller snart saker fram i den här struven. Åh, kors! Han trodde att han kunde lita på sina vänner. Jag nämnde så bra idag att jag har blivit min spurra och övergett hemma sina banan. Nu vill jag blott tillägga att jag är en av litteratör. Litteratör? Och kors, men det är ju synd. Men han trodde fel. Säg mig då, orsaken till att du lämnar banan så ger både ära och makt. Ära åt de som talar till att tillfället för makten. Och makt åt den som går på hänsynslösa. Och du pratar inte, är det så farligt heller? Han levde ett bohemiskt liv. God afton, bror. Och hur ofta är du? Du måste dra emot och röka ditt. Sitt ner och röka pipa. En afton redan. Men allt har sitt pris. God afton, gossar. Vill ni träffa en bekant? Jag tror inte det är en bekant här. Kom. Nej. Drömknamn. Drömknamn. Är det någon av herrarna som känner igen hans kläder? Jag är säker. Måtte du känna min egen kropp som jag är i alla fall. Har ni gapat nog nu? Då går vi på Peters kamerorna.